Nu står vi här på Skandia med regissören Kjell-Åke Andersson som regisserat Någon annanstans i Sverige. Vad var det som fick dig att vilja göra film av den här boken? Alltså jag har läst Hans Gunnarsson de senaste 10 åren. Jag följt honom liksom från början när han var som författare. Så jag har liksom velat göra film på hans böcker tidigare. Och den här gången stämde det jättebra när jag läste hans roman för 3-4 år sedan. Så att vi började snacka om hans roman och sen blev vi manus från det. Vad var det just den här historien som du tänkte skulle göra? Alltså just den filmiska aspekten av historien, vad fanns den? Men han skriver väldigt filmiskt visuellt. Hans karaktär ligger väldigt nära mig och hans plats ligger nära mig. Så att, och även humorn och historierna. Så att jag tycker han är en av de mest visuella svenska författare vi har. Det här är ju en humoristisk film och det är mest humor att jobba med. Men den här är liksom mörkare, det är inte... Det är mer en mörk film än humor. Så hur behandlar man liksom ämnen som död och ombråd död med humor? Nej, men jag tror inte jag är inte komisk regissör. Alltså mina filmer, Min stor tjocka far och Julvatoriet är ju inte komedier direkt och inte familjehemligheter heller. Men det är blandning mellan komedi och allvar som jag liksom, tror jag är intresserad av. Att det finns liksom, även om man visar att den här filmen då som är drama i grund och botten, så är det ändå, finns det humoristiska aspekter på människors liv någonstans, mitt i skiten. Och det är väl det som är humor då. Om det, jag har svårt för de här kolsvarta filmen. Det här är ingen kolsvart historia. Det är en ganska realistisk basic story med sorgliga inslag. Hur plockar man fram de här humoristiska aspekterna utan att göra fars av liksom den allvarliga tråden som finns i den? Nej, men man måste tro på karaktärerna, man måste tro på de här människorna. Om man inte gör det, då blir det parodi och karikatyr. Men det här är inte det, det här är sant. De här karaktärerna tror jag på, det är mina karaktärer. Det är människor som står mig nära, jag känner dem, jag vet vilka de är. Och då finns ingen anledning att lämna ut dem på något sätt, utan de är de personer som jag har. Jag solidariserar med de här människorna. Och då finns det också den... Alltså mitt i skiten så finns det de här människorna som ändå tar sig ur. Det finns en försoning, det finns en förtröstan. Och det är viktigt. Det var snack om ett tag för några år sedan om att du skulle göra en filmatisering av Mig äger ingen. Jag var 1 år sedan tror jag. Men det är en sån här finansiering. Alltså mycket pengar och ska finansieras innan man är klar. Så att det är inte riktigt klart än. Men någon gång i december tror jag blir klart hur det blir. Då kommer ni börja filma i december? Nej, vi filmade i så fall i början av mars-april. Är det några skådespelare som är bestämda? Så länge vi inte vet liksom hur pengarna ligger, om vi har pengar så kan man inte engagera några skådespelare. Vad är viktigt att tänka på när man jobbar med litterära förlagor som du har gjort med den här och eventuellt med nästa projekt och även gjort tidigare? Ja, det är framförallt att ha en bra relation till författaren. Att dels författaren förstår vad man är ute efter. Hans är ju, till skillnad från, jag jobbade ju med Göran Tunström en gång på Julatoget. Och han var ju inte engagerad i själva manusarbetet. Men Hans har ju skrivit manuskriptet till den här filmen. Så att då är det liksom lättare. Men det gäller att liksom, man måste ha respekt för den text man ger sig på. Det är faktiskt inte min text, det är någon annans text. Men jag ska tolka den och det är väl det som är. Liksom grejen. Men man får inte vara för respektingivande heller, för då blir det ingen film heller. Hur gör man då någon annans text i sin egen? Man läser en jävla massa gånger och sen försöker man liksom... Alltså göra om en roman till filmmanus, det är redan liksom... Storleken är ett problem från början, för att liksom en roman är ju 300, 200, 300 sidor. Och en film har 90 minuter på det och det är liksom 110 sidor max. Så att redan där har du liksom en process, vad ska du plocka fram det viktiga ur historien. Och sen hur mycket man kan använda dialogen och vad som är viktigt. Så det är en rätt stor process faktiskt. Det är inte lätt kan jag säga. Okej, då ber jag att tacka så mycket.